I denna genomgången ska vi gå igenom uppgiften ange funktionens nollställen, och då har vi i A-uppgiften f av x är lika med x plus 3 gånger x minus 10. Och vi ska skriva det minsta värdet först. Och då ska vi ha nollställena, det vill säga vi sätter det lika med 0, x plus 3 gånger x minus 10 är lika med 0. Och här ser jag att det är två parenteser gånger varandra. Då använder jag nollproduktsmetoden. Har du glömt den metoden? Då kan du kolla på min hemsida Dalles matte. Jag drar ett streck eller en vägg däremellan och tittar på de här var och en för sig, de här parenteserna. Så x plus 3 är lika med 0 och löser denna ekvationen. Då måste jag ta minus 3 på båda sidorna för att få första xet. Andra parentesen, x minus 10 är lika med 0, och då tar jag plus 10 på båda sidorna om likhetstecknet för att få x helt fritt på vänster sida. Så x2 är lika med 10. Där har jag mina nollställe. X1 är minus 3, x2 är 10. Och då så ska vi göra B-uppgiften. Och i B-uppgiften så står det f av x är lika med 5x gånger en parentes, x minus 4. Här funkar nollproduktsmetoden jättebra igen. Gånger här emellan, och då drar jag min väg. Först måste jag, förlåt mig, sätta det lika med 0. Vi ska ju hitta nollställena här. Så sätta det lika med 0. Det vill säga y-värdet är ju 0 där den skär x-axeln. Och så tittar vi på de här var och en för sig. Så 5x är lika med 0. Det vill säga 1x måste vara 0. För 0 gånger vad som helst. 0 gånger en miljard är lika med 0. Så 1x måste vara 0. Och sen tittar jag på det andra. X minus 4 är lika med 0. Så tar jag plus 4 på båda sidor om likhetstecknet. Och då får jag mitt andra x som är då lika med 4. Så här har jag mina nollställen. X är lika med 0 och x är lika med 4.